Ja, jag är själv annars aningen ledsen idag. För att jag skulle egentligen gå på inte bara valmässan som VIP-bloggare. Men Nathan har ju varit förkyld nu sedan han började förskolan. 18 augusti så har han varit förkyld till och från. Och igår plötsligt så fick han feber. Han hade strax över 38 grader. Och ja, i morse vaknade han och var fortfarande aningen febrig. Så det var väl ingen idé att ta ut honom till en mässa. Så jag är jätteledsen att jag missade inte bara morgonmässans VIP-blogg. Frukost. Det var verkligen första året för mig. Jag var så himla glad över det. Men jag har gått på underbara barnmässan nu de senaste 3 åren. Och det här skulle vara första gången som VIP-bloggare. Man skulle få vara där en timme innan de öppnade för allmänheten. Och med 99 andra bloggare som skulle få chansen att liksom shoppa och allt sånt där. Och så skulle man få en goodiebag. Och innan det skulle man få äta frukost tillsammans. Och känner mig rätt så ledsen. Men förhoppningsvis blir Nathan bättre under dagen och imorgon så kan vi gå som familj i alla fall. Vilket vi gör varje år. Så det kommer bli lika kul ändå. Så that's it. Men nu tänkte jag faktiskt göra lite frukost till oss. Nathan ska få sin gröt. Jag köpte en ny gröt till honom. Så vi får se om han gillar den. Är du redo för frukost? Bobo? Är du redo för frukost? Då kör vi. Då är jag också serverat klart min frukost. Så tänkte jag avnjuta den. Kaffe med mjölk. Eldorados kvarg med vaniljsmak. Det är faktiskt en av mina favoriter. Eldorados kvarger. De har 3 olika smaker. Persika. Och så har de med jordgubb och den här med vanilj. Det är de bästa jag hittills har ätit. Sen har jag en äggröra på ägg, persilja, vitlökspulver, örtsalt och parmesan. Vi har bacon, vi har lite finkrisp med havssalt, surdeg. Och egenodlade tomater från vår balkong. Så det här har solen suttit och lekt med. Tamponger. Var det roliga leksaker? Stackars barn. Han har inga andra leksaker att leka med. Jag har suttit och bloggat lite. Tänkte passa på att visa att min blogg har ändrats, obviously. Det var ju faktiskt ett par månader sedan jag gjorde en sån här dag i vårt liv-video. Men så här ser det ut just nu i alla fall. Det går förbi lite bilder här. På headern. Var från morgonens bloggande. Jag har satt fasta veckans temadagar. Så varje måndag bloggar jag om Mommy Monday och då delar jag med mig om roliga saker som mamma. Varje onsdag är GLCHF Lifestyle Wednesday, vilket innebär att då lägger jag upp någonting som har med mat att göra, typ recept eller... Bobo, det där är ingen iPad, du kan inte klicka på skärmen. Han kollar på Dora och det kommer upp sådana små rutor så han vill klicka på dem. Bobo! Hans favorit Dora. Och ja, hon är fortfarande en stor favorit. På fredagar är det eBay Friday. Då lägger jag upp 4 olika eBay-tips som ni kan shoppa och så vidare. Annars så, ja, lite Instagram, samarbete och så vidare. Nu har jag i alla fall bloggat och surat om att jag missar inte bara barnmässan för VIP idag. Men nu ska jag i alla fall ut i regnet, vilket jag inte ser fram emot. Vad får jag göra? Nu är vi ute med hundarna. Det såg ut som att det regnade, men det gjorde inte det. Så jag har regnskyddet på helt onödan. But you never know. Med Sveriges väder kan det ju behövas vilken sekund som helst. Eller hur? Hallå? Hej. Lyckan är att få stampa i vattenpölar. Vi var ute med hundarna och sen så bestämde jag att i och med att han ändå är så pigg och så kan vi lika gärna gå ut. Han har inte varit ute nu på nästan 2 dagar. Så nu när det inte regnar så tänkte jag
få på sig lite regnkläder och få ut och få lite frisk luft. Det är så himla typiskt att han nu är verkligen som att ingenting har hänt. Ingen feber, superpigg och glad. Just my luck, as they say. Ja, det är i alla fall fint höstväder. Man ser verkligen att det blir allt mer rött på rött och orange på träden och bladen faller. Så tänkte vi gå till parken en liten stund. En bil! Ciao bil! Kommer du ner där? Oj, vad duktig! Kommer du nu? Vi går till parken. Nu är vi i vår lilla park. Ska vi se vad Lillhärn vill hitta på. Ska vi gå och gunga eller? Går det bra? Oj! Du är nästan nere. Nästan, liten bit kvar. Så! Yay! You did it! Ja, där är grävmaskiner. Nathans favoriter. Ja, vad har du hittat? Eller? Har du hittat ekollon? Men inte i munnen. Bokar nå. Oj, nu tappar du ditt ekollon. Där. Ska du ta den? Ja, grävmaskin. Man håller på att bygga en hel del här. Det ska bli... Det var förut en jättestora, eller det var ett stort industriområde typ, med företagsbyggnader som de har totalt rivit ner nu. Det finns ett spår av dem. Och här ska det byggas nya typ radhusaktiga grejer med typ trädgård och engelsk trädgård tror jag det hette eller något. Så det blir nog fint. Vi är bara lite ut och går i naturen. Har du hittat fler ekollon? Men inte i munnen. Bocka nå. Och mamma får den. Okay. Tack! Fin den var. Ska vi inte hoppa i pölen? Aua! Vänta, aua! Nähä. När det finns vattenpölar och du har regnstövlar på dig, då vill du inte hoppa. Nu är Nathan på den bästa platsen han vet. Bredvid en bilväg. Där han kan se lastbilar och bussar och allt möjligt. Så promenaden hem har tagit väldigt lång tid så att säga. Jag ska i alla fall börja laga mat nu. Min YouTube-videon på som jag tittar på. Under tiden jag lagar mat så får vi se vad som blir då. Så jag bestämde mig för att göra en gröna linssoppa. Med tanke på vädret ute ser ut som den gör. Ja, ni kanske ser väldigt mörkt och mulet. Så vi lägger gröna linssoppa. Här håller jag på och steker lite vitkål, morötter, persilja, schalottenlök, vitlök och gurkmeja. Och sen ska det in dit där gröna linserna håller på och kokar. Lite vispgrädde och sen är den klar. Vad gör du? Hur myser du med...
Med boots. Ditt tält. Med alla dina leksaker. Bobo, donde está pelo? Duktig. Y donde está moco? Moco. Y donde está oreja? Donde... No, esto dedo. Oreja. ¿Dónde está oreja? Oreja. ¿Y dónde está ombligo? Ombligo. ¡Dar! ¿Y pipi? ¿Dónde está pipi? ¡Pipi! De ombligo. Bubu. ¿Y tandis? Tandis. ¿Qué dice mamá tandis? ¿Watch mamá tandis? ¿Mamá? Tandis. Tandis. ¿Y dónde está dedo? ¿Dedo? Ahí está dedo. ¿Y cómo Bubu da besito? ¿Cómo Bubu da besito? Besito. Oj, nu ringer larmet. Mamma, stopp, jag är klar. Y la luz. ¿Dónde está la luz? La luz. Vad duktig du är. Är du duktig? Nej, du petar på kameralinsen. Nu ska vi äta spann med lite mörk bröd och flora med smör och fint havssalt. Gott. Varför köpte du rosa? För att det är oktober. Så pink. Pink month. Ja visst. Sen för att det är sexigt. Det är sexigt med rosa. Vet du att äkta män. På en klubba. Bara äkta män kan använda rosa. För att de inte bryr sig. Om ni undrar varför det finns ett galler här så är det för att Lilo löper. Så Lilo är instängd i rummet. Och Gizmo här utanför. Och driving all us crazy. Han är väldigt... Ljus och rosa, väldigt genomskinligt. Och Nathan ska gå och lägga sig och sova snart, eller hur Nathan? Bobo, försiktigt. Kan Bobo gå och lägga sig snart? Du gör det så mycket lättare för pappa. Chico malo. Hello. Nu ska jag gå ut och hämta paket. Och handla lite på Ica. Följ med. Så himla vackert nu när hösten är här och man ser lövens alla fina färger. Man blir så himla glad fastän det är höst och mörkare tider. Otroligt fint. Jag kan berätta, men jag skulle till underbara barnmässan idag som vippbloggare. Men Nathan fick feber igår kväll och hade feber i morse, så vi fick ställa in. Jag var så himla ledsen i morse, för det var jag verkligen längtat sjukt länge efter den här dagen. But that's life for you with small barn. Nathan har precis vaknat från sin nap. Så här står de alltid när de är hemma före mig och jag kommer hem från jobbet. Men han blir ganska svettig på promenaden. Det ser ut som att det är kallt, men det är jävligt varmt ute, kan jag säga. Här ser ni kameran i alla fall. Vi är... mycket nöjda med den. Köpte lite bullar under helg. En
Loviseberg råsaft som pressas i, vad var det, tunnbär stod det något. Smak av mynta, ananas och apelsin. Den ska jag dricka nu. Sen vart det mjölk. Cola Zero. Och min favorit. Det här är det godaste som finns. Jag tar det här för glass 1000 gånger om. Ostplättar. Det är inte mycket som kan snå lukten av tomat. Kolla så du inte ramlar där, bebebe. Kommer du? Nu är vi ute och går igen. Han var väldigt grinig hemma och oftast den bästa lösningen när han är grinig hemma är att gå ut och gå. För det är det bästa han vet. En bil, ja men kom, ställ dig inte vid trappan där. No. Nej sen, vi ska inte gå ner. Mamma. Så jag som sagt, den bästa lösningen när han är lite gnällig och så är att gå ut och gå. För det är det bästa han vet. Morse har vi inte gjort så mycket mer. Gjorde ostplättar och åt ostplättarna. Makens lillebror var på besök så nu har de åkt för att hämta deras föräldrar på Arlanda för att de har varit bortresta i nästan 3 veckor. Eller hur? Så ja, nej, han är ute och går nu en stund innan vi går hem. Så att han inte blir alldeles för uttråkad hemma och gnäller sönder mammas hjärna. Vad har du hittat? Får mamma titta? Vad har du hittat? Oh, vad är det? Ett vitt bär. Vad coolt. Nathan ska träffa en av sina största idoler. En grävmaskin. Ska vi gå närmare? Kan vi gå och titta på grävmaskin? Vågar du? Mm, grävmaskin. Kom då. Ska vi gå och titta? Var försiktig. Oj. Vi får titta bara, men inte röra. Mm. Ja, vad heter den? Kom och se, Emma. Grävmaskin, säger Emma. Stor grävmaskin. Var försiktig. Så hur slutade vår promenad? Nej, den sitter på mammas axlar. Typiskt. Nu behöver vi bara fixa tunnelbanetåget så att han hinner till kalaset. Okej, ta. Hej då. Tim, vi måste fixa tåget på en gång. För att fixa tåget måste vi ta. Här sitter jag och bloggar och läser lite bloggar efter vår långa promenad. Klockan är 19.20 så snart ska han få ta sig ett bad innan han ska lägga sig för natten. Och då tänkte jag titta på Hela Sverige bakar och ta det lugnt. Nu börjar kvällsnöjet och plocka undan efter den här lilla busungen. Det ligger grejer överallt. Sen ska Bobo få välling, sen ska Bobo sova, eller hur? Vi skippar badis ikväll, va? För du känns ganska trött redan. Ja. Okej. Så, nu är Nathan lagt för natten och jag tänkte faktiskt hoppa i säng också och titta på Hela Sverige bakar. Och ja, det var vår dag den 3 oktober 2014. Tack för att ni tittade. Hej då.